Välkommen till slottets fantastiska raster. Vi ses på skolgården. Hej, nu ska vi köra dunken. I dunken är en person som räknar till 30 vid ett så kallat dunkträd. Alla andra gömmer sig. När dunken har räknat färdigt så letar dunken efter de som har gömt sig. Hittar dunkaren någon så springer den fram till dunkträdet och säger dunk för till exempel Marcus bakom scenen. De som har gömt sig, de ska springa fram till dunkträdet och hinna säga dunk för mig 1, 2, 3 innan dunkaren hinner. Spelet slutar när alla har blivit dunkade. Kom så kör vi!